Rainer Maria Rilke, översättare till svenska. Nedan följer en lista över de översättare jag har hänvisat till med enbart initialer i samband med uppläsning av respektive dikt. Erik Blomberg, Karin Boye, Sven Kollberg, Johannes Edfelt, P.G. Ragnar Eklund, Bertil Gädda, Dieter Kron, Ebba Langensköld Hoffman, Erik Lindegren, Arnold Ljungdahl, Bertil Malmberg, Arne Nyman, Magnus von Platen, Per-Erik Wahlund, Carl-Henrik Wittrock, Anders Österling. Texterna som uppläses är hämtade från verket Rainer Maria Rilke, dikter, utgiven av FIB:s lyrikklubbs årsbok 1978. Kristianstads boktryckeri AB 1978. ISBN 91 550 2144 1.